dags för Radio Adventkyrkans ungdomsprogram igen. Och idag ska vi spela en massa musik. Vi i studion är Ingrid och Karina. Ja, då sätter vi igång. Vi är alltså bara två här i studion idag. Våra manliga medarbetare är inte här. Den ena av dem är på Maldiverna och lapar sol. Och den andra vet vi faktiskt inte var han är. Men det ska nog gå bra i alla fall. Vi får väl dela på sysslorna. Ja, det är ganska mycket att göra här. Producent och programledare, tekniker, telefonsvarare, skivpåläggare och gäster. Vad var det nu som hände då? Ja, det gick visst en skiva här. Eller ett par. Men vi får sätta på en ny skiva istället. Charlotte Höglund som sjöng Leva i fred. Ja, nu mina damer och herrar ska vi spela en av låtarna från musikalen Chess med, vad heter de nu? Benny Andersson, Tim Rice och Björn Ulvaeus som det står här på skivomslaget. Men det blir inte den som ni väntar er, One Night in Bangkok. Vi har inte tänkt ta den nämligen, utan en annan. Som heter Heaven Help My Heart, som Elaine Page sjunger.
hittills i programmet så har vi bara haft tjejer som har sjungit. Och vi ska faktiskt ta en till innan vi ska få in lite manligt också. Nästa tjej som sjunger heter Anita Edin. Och hon har en ganska intressant bakgrund. Hon växte nämligen upp i 13 olika fosterhem. Och när hon var 12 år så började hon missbruka öl och knark. Och vid 15 år så blev det nästan en krasch för henne. Men då fick hon kontakt med LP-stiftelsen. Och med mycket tålamod och kärlek så fick de tillbaka Anita till livet igen. Och hon blev också kristen och det har gett henne ett hem och en familj och ett meningsfullt arbete. Och nu ska vi få höra en låt som hon sjunger och den heter Karina. Och det handlar om en ganska tuff tjej. Men insidan kanske inte är lika tuff. Karina, lilla människobarn som föddes till en värld utan nåd. Ditt rop om ömhet och kärlek blev ett eko i en rymd utan svar. Så dansar du din döda dans på gator och på torg. Så skrattar du ditt hårda skratt som döljer din sorg. Och mörkret bygger dag för dag en mur kring ditt liv som gömmer all din längtan. Som bryr sig om att det bakom sminket och masken du bär finns ett barn som ropar kom och ge mig värme, ge mig ljus, ge mig en plats i ditt hjärtas hus. Karina, lilla människobarn, vad blir det av det liv du fått? Din kärlek som aldrig fick ett svar blev till förtvivlan och sedan till hat. Så dansar du din döda dans på gator och på torg. Så skrattar du skratt som döljer din sorg. Och mörkret bygger dag för dag en mur kring ditt liv som gömmer all din längtan och din själ inuti. Finns det någon som ser vem du verkligen är? Finns det någon som bryr sig om att det bakom sminket och masken du bär finns ett barn som ropar kom. En vän, en osynlig vän vid din sida som älskar dig, befriar dig och säger du är värdefull. Han sänder dig sin kärlek med din syster eller bror, en levande låga som på Jesus tror. Så bygger ljuset dag för dagens sol kring ditt liv och glädjen börjar sjunga i din själ inuti. Om det finns någon som orkar att se vem du är, om det finns någon som bryr sig om att bakom sminket och masken du bär finns ett barn som ropar gjort en av dessa mina.
Så kom Rödluvan till slut fram till farmors stuga. Hej mormor! Men mormor, är du sjuk idag? Jag mår lite dåligt. Men mormor, vad stora ögon du har. Jag blir så förvånad. Jag visste inte att du skulle komma. Men mormor, vad stor näsa du har. Ja, jag har blivit lite förkyld. Ja, men öronen då? Vad stora öron du har. Ja, det beror på att jag lyssnar på Radio Adventkyrkan. Now, ladies and gentlemen, we are going to listen to a song called A Chance for Heaven, and it's performed by Christopher Cross. And this song was used at the Olympic Games 1984, especially as swimming theme. Som heter Barn skriver till Gud. Och jag tänkte jag skulle läsa en ur den här. Kära Gud, om jag var Gud skulle jag inte alls klara lika bra som du. Håll stilen. Mikael. Och nu ska vi också höra en låt som handlar om att prata med Gud. Och den heter Ring i telefonen. Och där pratar de alltså med Gud precis lika enkelt som att ringa till någon. Och de kallar inte Gud för Gud heller, utan de kallar honom för pappa.
ring i telefonen. Alltid är den där. Alltid kan du nå den var än du är. Pappa är på tråden, alltid nära till. Ring idag, berätta vad du vill. Ring i telefonen, alltid är den där. Alltid kan du nå den var än du är. Pappa är på tråden, alltid nära till. Ring idag, berätta vad du vill. Detta är pappas automatiska telefonsvarare. Mottagningen är stängd för dagen. Öppnas åter på söndag klockan 11. Ring telefonen, alltid är de där. Alltid kan du nå den var än du är. Pappa är på tråden, alltid nära till. Ring idag, berätta vad du vill. Ring i telefonen, alltid är du där. Alltid kan du nå den var än du är. Pappa är på tråden, alltid nära till. Ring idag, berätta vad du vill. Ja, som ni kanske inte har undgått att lägga märke till så är det faktiskt julafton imorgon. Och apropå den lilla händelsen så har vi tänkt spela en sång, en julsång av Agneta och Linda. Och den heter Jag såg mamma kyssa tomten.
min hand här har jag en artikel om världens tjockaste man. Han heter Albert Pentish och är 28 år. Och han är så enormt tjock och tung att han knappt får plats i någon bil. Och att promenera, det är alldeles för jobbigt. Albert väger hela 400 kilo och är utrustad med ett midjemått på 2 meter. Han är alltså 24 centimeter större på bredden än på längden. Albert är nämligen bara 176 centimeter lång. Större delen av sin tid tillbringar han sittande i sin säng som är förstärkt med tegelstenar. Han till och med sover sittande. Ligger han ner behövs det nämligen 8 man för att få upp honom, förklarar hans mamma Jill som sköter sin son på heltid. Det är både dyrt och slitsamt. Bara maten kostar över 2000 kronor i veckan. En vanlig dag slukar Albert 2 kilo korv till frukost, 4 kycklingar till lunch och 2 kilo bistek och 2 kilo potatis till middag. Mellan målen häver han i sig smörgåsar och ibland en hink sallad. Albert har alltid varit tjock. Han vägde 68 kilo redan i 6-årsåldern och 9 år senare visade vågen på 181 kilo. Till slut blev Alberts bror tvungen att bredda dörrarna. På sin vänstra arm har Albert i en ironisk grimas tatuerat in sitt motto: Nobody is perfect. Vem vill inte se läcker ut så här års på badstränder och på pyr? Men många har problem med vikten. En del kan äta hur mycket som helst utan att det syns något spår. Medan andra kan med lättet skaffa sig bilring efter bilring. Och vem vill gå omkring smal som en pipbränsle och väcka uppmärksamhet och få glåpord kastade efter sig? Vem vill se ut som om man inte hade råd att äta sig fett? Aktiebolaget Silikon och Son har lösningen på era problem. Enligt en metod som har utvecklats i Las Vegas kan nu även de magraste få en präktig bilring, eller varför inte en dubbelhake, utan att behöva äta en massa äckliga hamburgare och pizzor. Genom att spruta in silikon under huden kan ni bygga på er fysik precis som världens mest framstående striptease-dansöser gör i Las Vegas. Undan för undan kan ni efter råd och lägenhet forma er den ölmage eller päronskärt som ni så länge önskat er. Och varför inte ge er make en presentkort på en ny dubbelhaka hos Silikon & Son? Eller kosta på er själv några nya bilringar nu till semester. Ni som lyssnar till Platoteket, riv av det övre högre hörnet på er radio och skicka in det till Silikon & Son. Remember, fat is beautiful. Nu är ungdomsprogrammet snart slut och den sista sången som vi ska spela blir en till julsång. Vi tackar för oss här från Radio Adventkyrkan och glöm nu all julstress och lyssna och njut.